När vi såg just det, att det blir nog inte att stanna någon länge nu när vi inte hann på systemet. No, men för nu då, men Johanna och barnen är väl på väg? Va? Skulle ni inte sova över? Men det är väl ingen idé, det är väl inga småglin som vill sitta i knä på någon jävla surpuppa? Ja, nu vänta lite ska vi se att... Nu tror jag att det räcker med det här, va? Ja, det blir ingen mock och järvi för mig ikväll. Nu det låter det. Men jag hörde av Johanna att ni hade köpt nytt sök, va? Jo, nu att det går bra för sonen nu. Imponerande. Imponerande? Det var något nytt, sen jag började farsan säga imponerande när han är nykter. Ja, nu det låter inte som han. Vad fan, sitter han och spelar full eller? Hur är det med barnbarnen då? Va? Hur är det med? Vad är det med? Nå, du behöver inte svara. Dricker han någonting alls nu för tiden? Ja, nu att hör du att det är dåligt med det. Du vet att sist han var så där perfekt plakat och det var hos Sundströms. Men att då var han kräftskivans medelpunkt. Och han gav ju blanka fan i alla de där vishäfterna. Och så sjöng han sånger om alla som var där istället. Och sen vet du, framåt midnatt så hittade vi han i hallen. Han satt och gjorde marokkanen. Satt med skohon i truten och gläfste på arabiska. Ja. Men att jag nog, det är ju ett halvår sedan nu så. Jag själv fick mig ett spiknyktigt välkomnande. Mm. Inte var det någon Alibaba som satt och tog emot mig med någon sån här oljelampa som jag hade kunnat få gnugga. Jag hade kanske gnuggat fram och önskat mig en kram eller någonting. Ja, nu vet du Stefan. Jag tror att pappa behöver en liten drink. Så att ni åtminstone får hälsa ordentligt. Jag gillar inte citrus. Men vad får nu då? Vi har väl inte gjort dig något? Men om det smakar så jävla illa så kan jag väl fara igen? Ja, titta nu! Vad Stefan! Jag dricker. Skål för fan! Men herregud, klockan är snart tre. De är ju här när som helst, Johanna och barnen. Först har det bara börjat hiva! Ja, det var den duken. Du går ingenstans för du är full och rolig! Vad håller du på med? Vad är det för jävla barnfasoner med att försöka sitta och trixa och hälla ut? Du vet, enda gången man orkar med han när han inte är full, det är när han byter däck. Alltså farsa, nu måste jag få fråga här. Vad sitter du i? Vill du inte träffa barnbarnen? Jo, men jag tänkte att kanske att jag kunde få vara nykter den här gången. Ja, men då vet vi ju precis hur det slutar. Som när du prompt skulle ha vit månad och förlorade alla kunderna. Och firman gick i koko. Va? Men herregud, det begriper du väl att det är ingen som vill göra affärer med någon tråkmåns, broms, klöss. Jag ska säga dig att det var en tuff tid för mig. Då var det nära att jag tog dig och Susanne och lämnade honom. Ja, det fan var det någon hög tid för mig heller. Du ska vara jävligt glad att morsan fick dig att börja dricka igen. Ja, nog i perioder. Helt seriös farsan, Johanna här med ungan om 10 minuter, så nu blir min fråga jävligt rak och jävligt enkel. Fixar du att bli plakat på 10 minuter? Va? Men herregud, den här har du inte ens. Ja, men det var fan vad det var tjat nu när min jävla... Men farsan, vad är du inte förstå här? Ja. Du kunde ju vara sån jävla fin form när du kommer hämta mig och surran på dagis. Kommer du ihåg det? Och rolig och hjälpsam. Alla ungars favorit. Jag glömmer aldrig en gång när du kom med grannens jävla husbil, va? Fullständigt plakat! Jag var väl 3 och syrran var väl bara 2? Ja, nu finns det kaffe och bulla. Ja, det var väl fint. Hörde! Du håller på, det här är till dig. Alltså, jag minns det som igår, morsan. Farsan kom in börnandes med husbilen och tvärnita mellan 2 sandlådor. Ja. Och så kastade han upp dörren och skrek sjung det lilla ljus jag har. Och sen så missade han ju trappsteget så där ut, va? Perfekt jävla timing. Och började raggla och traggla, vet du. Genom sandlådan fick vi se gungor och hästar och fan vad så hett. Fram till fröknarna och presenterade sig som han i Bonnie M.
Och du vet, fröknarna låg ner på marken och köt och pissade på sig. Ja, Stefan, nu fikar vi. Och vi ungar var ju lyriska, farsan. Vet du varför? Vi trodde du var en leopard. Kommer du ihåg det här, farsan? Jag inte minns han något av det här. Vet du att det var säkert ett halvår sedan du sa något varmt och kärleksfullt till mig. Så det är bara peta i sig. För du vet, det här andra, det kan jag fan vara utan. Jag söker mitt hjärta men brister. Jag står på en klippavsats, tittar ut över havet. Plötsligt så tappar jag fotfästet och störtar mot en säker död. Men precis innan jag slår i marken så vaknar jag. Den drömmen, den vill jag dela med dig. Och så med dig där uppe också. Nej, du, det här går för långsamt. Jo, jag vet inte vad jag tänkte. Att jag har kvar lite av det här sittotornet från mormors lårbenshals. Ja, men vänta nu, det får du väl aldrig i honom. No, men vad tycker du vi ska göra? Herregud, de är ju här när som helst, va? Vi sätter dig i någonting han äter, ska vi se. Den där också. Nej, men vänta nu, inte för många. Ja, man måste kunna höra vad han säger också. Ja, nu hör man. Va? Jag fröjde föll den sista dagen bliv. Ja, nu hör du. Det var inte bara bulle. Jaha, så sista. Nå, kan vi äntligen få fika? Herregud, att det alltid ska vara sånt rabalder. Ja, du vet, man hinner ju aldrig prata längre när man är här. Hur är med dig då? Hur är med blodtrycket? Ja, nu att läkarna säger att det är för högt fortfarande. Och tydligen finns det ingen... Temperaturen är högt i kroppen, närmare 40 än 37. Jajamän, kolla vem som vaknar här, farsan! Nu vill vi se på något spektakulärt! Marokkanen kommer upp! Marokkanen var ju länge sedan, eller hur, morsan? Jo, men vänta nu lite grann. Alla är inte här ännu, du får köra lite uppvärmning. Kör lite sån här Larry Hagman. Larry Hagman, men det här är... Farsan, det är varannan vatten som gäller nu, så orka hålla på ett tag. Det var kuskos och dadlar och byta grejer i Marrakesh. Och kuskos och dadlar och byta grejer i Marrakesh. Hallå! Hej Johanna, hej! Men var det barnbarnen då? Alltså, Annette blev också sjuk och kräktes, så nu säger Niklas att han också mår dåligt. Åh fan, lägg dem på morsans säng så länge då, så de får vila, för du vet, kolla, farsan börjar komma igång här. Jo. Ja, ni har fått igång Marco, ja. Jo, ja, jag må titta själv, nu är han redo för barnbarn. Det är roligt. Jo. Men vet du, Stefan, jag tror ändå vi måste... Men alltså, är du helt säker? Alltså, för mig är det här jävligt viktigt att kunna få ge Anette och Niklas det här. Va? För nu är jag för fan perfekt. Nu är jag en varm, kärleksfull och plakat. Stefan. Jo, nej, tänk nu på småttingarna. Ni har långt att söra. Men alltså, är du helt säker? Lulla själv närmare än tecknat det. Så där kommer du för fan inte. Men vi har ju det på video. All right. Ja, no, hej. Ha det bra, morsan. Ja. Hej då, farsan. Nej, du, han hör inte. Jag ska säga att ni var här. Åh, glad.
Och det var jag och en kille från Hennesand, vet du, på det här Öresundsbron. Börja inte med de här Öresundshistorierna, ja. Och vi var, och det var sista arbetsdagen, vet du, vad super. Och det var kuskus och dadlar och byta grejer i Marrakesh. Och det var jag och en kille från Härnösand. Från Härnösand. På det här Öresundsbron. Och ja, det var sist ensam grabb i festkommittén. Hör du, Syrpinne, jag går till Sara och lämnar. Ja, det var vitt vin och fina där. Och det var roligt. Och jag skrattade. Och vi slog med mig. Och alla grabbarna där. Det var roligt. Och lumpen var också roligt.